Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det minigame tillsammans med L22. Vi hade skitroligt, vi spelade in 3 olika minigames. Så det kommer komma på hans kanal, det kommer även komma fler på min kanal, så håll utkik. Detta minigamet är typ sänka skepp, kanske, kan vi väl kalla det. Vi har 2 stycken varsin bas, som man säger, med en vägg i mitten. Sen så skjuter vi de nya rocketsen, och de sprängs ju inte, utan de sprängs bara när de landar. Så vi skjuter dem över väggen, på varandra. Så tar man turns, och sen så vinner vi poäng. Så att, vi hade skitroligt. Glöm inte tumma upp videon, och glöm inte det, prenumerera om ni är nya. Vill ni se mer av så här, så kommentera gärna det också i kommentarsfältet. Så får ni ha en fantastisk dag. Ha det gott, hej! Nu står okay. Jag i en ruta, så det är bara att köra. Nu står du i en ruta. Fattar du sjukt jag sätter på första? Det vore det sjukaste. Vi får se, det här är testat. Jag har ingen aning hur den där går. Den där åker rakt upp, alltså. Det sjukaste är om du träffar dig själv nu. Jag skulle inte säga det, jag bara, nej. Den är på väg. Nej, va? Vänta. Abort plan, den var inget bra. Jag träffar rakt på mig själv. Dog du? Nej, jag klarade mig. Jag drog länge sen. Ja, det där hade varit minuspoäng, alltså. Det hade varit dickad direkt. Då hade jag vunnit direkt av honom. Gör om, Jurel. Du får ett försök till. Nej, kör du. Jag får... Är du säker? Alltså, ja. Du får flytta dig också en gång bara, för jag såg var du sköt raketen. Du såg vart jag sköt då? Ja. Okej, jag flyttar mig nu då. Nu står jag på din plats. Nej, Charles. Okej. Var det nära? Jag byter plats nu. Du byter plats. Okej. I'm scared. Så där. Alltså jag vet inte hur man ska sätta den så att den landar bra. Vi får se vad som händer där, Akin. Alltså flyger den för långt eller flyger den, fattar, den där ser ju bra. Den där är inte, den ska fäkta mig själv alla. Det går snett dock, men det var jävla det var... mitt i hela smeten alltså. Men det är okej, så att det var på din bana i alla fall. Ja, jag ska bara bygga upp golvet igen i alla fall. Ja, jag vet vad du menar alltså. Du borde ju byggt där i såhär obsidian eller något. Jag vet inte vad som finns i fortet, men starkare trä, men du fattar liksom. Det är så jäkla läskigt att stå där och man bara hoppas att man sitter där för. Ja, man är livrädd. Nej. Går det bra eller? Jag vet inte, jag kör blixtar. Ja, nej, den där var på kanten utanför. Nej. Ja. Okej. Det är bara att köra. Där har vi den som vinner. Det är rätt linje i alla fall. Jag vet att det kommer sitta, man. Det är helt fast säkert. Jag tror det går för långt alltså. Nej, skojar du? Den går jäkligt för långt. Gör den? Det var... Och den slog ju typ i Tilted Towers. Ja, typ. Det var... Okej. Är du redo? Ja, den var längst kanten på mig, var det. Vänta, jag ska bara byta. Fast den är för kort. Den träffar dig. Den träffar mig, eller hur? För jag sköt den rakt upp. Du? Jag har 2 HP. Nej, det är ju jätteont. Charles, jag vill inte säga någonting. Vi bara väntar. Vi Nej, överlever du den? Ja, jag borde inte leva. Alltså, jag skulle veta. Det var så sjukt, Okej, har du flyttat dig redan? Yes, jag är redo. Den där är ju borta i typ Snobby Shorts. Typ. Jag tog nästan min launchpad. Nej, den sitter skitlångt. Jag iskallar står och T-posar. Jag har 2 HP kvar. Alltså. Kom igen, nu har sett den. Bara för att du är kaxig, va? Nej, det där är lugnt alltså. Det där träffar du själv, eller? Nej. Okej, det var bra skott ändå alltså. Kommer det ta dig, eller? Nej, det kan det inte göra. Det vore svårt alltså. Eller? Det gjorde den! Alltså, jag har ju dödat mig själv mer än vad du har dödat mig. Ja, verkligen.
det är det som har hänt alltså. Jag är helt redo. Eller, nej. Den droppar inte snabbt nog, det är ingen fara, det är ingen fara. Åh, oh, okej, okay, det var lite läskigt. Men det, åh, oh, det där var där alltså. Så man, vi bygger upp banan efter varje skott, eller hur gör vi? Ja, jag har gjort det. Ja, jag har gjort det också, jag bara kolla så att inte jag är helt dum i huvudet alltså. Där har vi det, där har vi drömskottet alltså. Det är rätt bra vinkel på den. Men frågan är om den inte går för långt alltså. Nej, men alltså det är så avgörande vart man står, det är det handlar om. Ja, verkligen. För den där slog i... Den är precis där, bakom min bana. Men slog den sönder något på din bas eller? Nej, precis bakom honom. Nej, du sprängde bort typ hela min bana, men... Alltså det känns som att jag har varit så jävla där hela tiden. Jag vet, du har det, det är det som är sjukt. Yes, jag är redo. Där kommer den, där vi alltså du, du har linjen så jäkla on point varenda gång. Jag har det. Men sen går det för kort, eller för långt. Det går alltid för, alltid för kort. Men du, denna. Nej, den går för kort. Oh, den tog rutan framför. Tog du skada på er eller något? Nej. Åh, oh, nej, skit. Oh my lord. Ja, jag bytt. Åh, oh, nej, den där linjen ser farlig ut. Så länge den träffar, så länge den går, nej, den går nog lite för kort. Nej. Jo, träffar inte där. Den träffar nog kanten på mig alltså. Ja. Oh. Men du har inte missat den enda än så länge. Det är jävla sjukt. Ja, det är faktiskt positivt. Jag har flyttat. Vi får snart utöka till två, alltså tror jag. Ja, jag tror nästan det faktiskt. Ja, för en börjar gå. Den där, jag hoppas inte den här träffar mig själv. För jag är så svårt att avgöra. Eller? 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 Nej, kolla! Jones, vänta! Hallå, mannen! Hallå! Du stod ändå typ där jag siktade lite. Alltså. Ja, du var på rätt spår igen. Alltså. Okej, okay, men nu har vi kört alla lika. Ska vi kicka igång dem en svårare gradare? Ja, men gör det. Okej, okay, så nu skjuter vi 72 åt gången då? Ja. Okej, okay, ja, det här blir spännande. Jag är rädd. Där kommer två stycken. Oh my god! Oh, du, det där här. Det ser så läskigt ut alltså. Ja, oh, det ser läskigt ut. Jag vet inte om du träffar mig heller. Jag är osäker på banan. Jag satt en kommer på din sida. Ja, oh, det gör den. Den kommer på mig. Oh, och den andra träffade i min bana i alla fall. Okej. Okay. Oh, alltså jag är mästare på att sätta dem på min egen sida. Det är helt sjukt. Ja. Läskigt. Jag vill inte se. Jag tänker inte kolla. Jag vågar inte. Det var så här. Kom igen nu. Jag vill inte. Kom igen nu. Vänta. Jag har varit så nära på att vinna hela tiden. Jag har ingen aning. Jag lever. Nej, men du har bombat bort hela min bana, men jag lever. Där har vi två skott på väg till. De är livsfarliga. De är livsfarliga alltså. Men de där är båda på din sida, eller hur? Eller är ja, de för bara var det? Nej, en kommer kanske till dig igen alltså. Nej, den kom på min sida. En var full träff, en var helt. Ja. Okej. Okay. Jones, det här känns inget bra alltså. Jo. Nej. Kom igen nu då. Snälla. Nej, eller nej, jag är klar. Eller. Hade, ja, men du alltså... har sån flax alltså. Ja, det är ju lite flax alltså, vad härligt. Alltså, ser de där. Jag hoppas inte de träffar min egen bana alltså. En kommer garanterat. Du sköt typ rakt upp. Båda händer? Kommer upp på din sida. Nej, varför gör jag såhär? Jag skjuter sönder mig själv, det är det jag gör. Jag gör inget annat än att bomba mig själv. Nej. Det är jävla dåligt. Oh, jag kan se igenom nu. Favoritplatsen får inte svika mig, alltså favoritplatsen. Nej, jag såg inte vad du var alltså. Nej, vad bra. Oh my lord, alltså okej, du sprängde upp hela min vana typ, men... Fan. En går nog lite ut. Ja, den går lite snett alltså. Annars är det. Den är bra alltså, den är riktigt bra. Åh, jag hade väl... Den sprängde hela min bana också. Den gjorde det? Ja. Ja, men det är positivt. Jag står.
De där banan ser bra ut. Kom igen nu då. Det där ser bra. Åh, du träffade båda runt mig. Hur kan du leva? Men vad händer? Ska vi steppa upp gamen till 3 bomber nu då? Okej, let's go. Jag är redo. Här linjen är bra alltså. Shit. Här kommer de. Lord. Här kommer de. Alltså det där ser läskigt ut. Det där ser bara ut som domedagen kommer. Den var nära. En missade hela banan. Shit. Jag hade tagit bort för killar alltså. Okej. Jag har ställt mig. Okej, det där är vidrigt. Riktigt vidrigt är det. Ja, jag tror vi har 1-0 som kommer in nu alltså. Du tror det? Nej, men vi har ingenting kvar av i banan. Tur kan du ha? Ingenting kvar av i banan. Alltså jag fattar inte din flax. Det är sjukt. Är du redan? Ja. Okej. Alltså det är så jävla spännande när de kommer mot det. Jag vet, men man vet inte, för i början så ser man inte jättemycket. Utan det är liksom mer senare mot... En träffade dig själv. Nej, den träffade rakt på mig. En mitt i banan och en... Ja, den tog ändå lite den också. Ja, oh två kommer kanske väldigt nära. Oh my god. Ja, men jag fattar inte hur du kan leva. Hade du flyttat det där en millimeter till höger, då hade du dödat mig, helt seriöst. Jag fattar inte. Får se som händer de där, Therese. De ser farliga ut, kan jag säga. Ser de farliga? Ja, det gör de. De ser riktigt farliga ut. Kom igen då. Nu händer det, John. Nej, det är en millimeter för snett, alltså. Den landade i rutan jämte. Det var det? Ja. Alltså jag fattar inte. Får snart springa på supply run alltså. Ja, jag känner det. Kom igen nu då, för tusan. Nej, det är ingen fara alls. Alltså, det är... Inte ens i närheten, va? Du träffar en egen... Jag är lite osäker på att träffa mig själv där igen. Jag tror det kan... Ja, en gör det. En kommer en. Men en kommer. Det är ruta jämte. Och den andra kommer till dig också. Alltså jag orkar inte. Det gör jag på den andra själv först. Men ja. Alltså, jag fattar, alltså, vadå rutan bredvid? Varför lyckas jag alltid med det? Jag vet inte. Du är så galet nära alltså. Jag sitter ju på ett kaxigt ställe alltså. Du gör det. Men jag känner mig inte så kaxig längre. Jag känner mig inte. Åh nej. Oh my god. Ingen fara, mannen. Alltså hur? Nej, det är props alltså. Det är props. Det är som gäller, va? Jag fattar inte detta. Jag trodde du skulle ha dött flera gånger nu liksom. Nej, vi köttar på alltså. Vi överlever. Det är verkligen så här. Hur kan vi varandra? Nej, jag fattar inte. Det är så sjukt. För det är verkligen rutan jämte hela tiden. Ja. Enda gången jag träffat mig själv. Eller träffat mig själv. Alltså det, jag skojar inte. Det handlar om en millimeter. Alltså jag fattar inte hur det funkar där. Den hamnade i nästa ruta, men det var precis i hörnet liksom. Ja, mallen. De ena har asbra bana. Den sista av dem. Nej. Jag valde bra plats att stå på, då det han där alltså. Annars hade jag nog varit död. Nej. Uff. Kör fyra nu då. Du steppar. Fyra stycken. Ja. Alltså nu kommer ju hela dödsfallet. Alltså artilleriet är på väg till det nu. Oh my god. Vad det känns läskigt. Jag vet inte vart de träffar, men en på mig själv. Jämte! Nej, såklart bredvid. Varför alltid alltså, bredvid? Jag skämtar att du har träffat rutan jämte i princip varenda gång. Det är helt sjukt alltså. Det där ser inte bra ut. Nej, man är inte kaxig alltså. Det där ser inte bra. Alltså, det är så läskigt att alla splittar mig. Alltså, jag står i mitten av alla. Nej. Riktigt. Nej. Det är så sjukt. Det går för kort. Ja.
En träffade banan. En till och en till. Jag träffar allt. Alla står, lilla jävel. Alla fyra träffade typ här. Jag kan se genom teglet. Se om något träffar. Kan du? Nej, jag ser. Nej, en kom på min sida. Jag gjorde det första gången du träffade själv alltså. Okej. Okay. Oh, yes! Du fick mig! Yes! Du fick mig! Yes! Den träffade mig! Yes! Jag trodde faran var över, mannen! Jag trodde faran var över, alltså! Den kom från ingenstans! Åh, en går riktigt bra, alltså. Nej, den går för långt, va? Eller? Den går för långt? Nej, den gick för långt. Åh, en av alla dina träffade min barn. Alltså, är det så illa? För ja, det känns som att man rör dem så lite, men ändå så blir det så stor skillnad. Ja, det är jättelukt. Nej, jag är redo i alla fall. Det där känns inte alls bra, alltså. Det där känns inte bra. Det där känns inte bra någonsin. Det där känns jättedåligt, verkligen. Men jag klarar mig. Nej! Nej, jo. Det är mina fyra. Jag har ingen aning. Jag tror inte de kommer... En kommer nog tillbaka till dig. Den var ruskigt nära. Det var så, alltså. Den där tog sönder. Och den var nära. Åh, oh, skit. Alla träffade banan i alla fall. Ja, men det är positivt. Ja. Jag tar och dansar bort min döda, alltså. Jag vill inte döda, alltså. Jag vill inte döda, alltså. Jag vill inte döda. Dansen kommer skydda mig. Dansen kommer skydda mig. De är bra allihopa, va? De är jättebra allihopa, men dansen skyddar mig. Nej, du skämtar. Dansen skyddar mig, man. Du kan ju inte ha någon bana kvar, för fan. Nej, ingenting, alltså. Den är helt borta. Men dansen skyddar mig. Nej, varför kommer han alltid tillbaks för, alltså? Det är träff. Det är träff. Och det är det. Alltså, hela banan är borta. Inget HP, eller? Inget HP. Nej. Ja, bara banan som försvann. Linjen är så jäkla... Åh, du, jag ångrar vart jag ställer mig, alltså. Jag ångrar verkligen. Första träff, andra, åh, på mig, men klarar mig. Nej, överlever du? Ja, alltså jag den träffade verkligen en millimeter från. Nej. Jag trodde typ att jag skulle skada. Ja, alla går väl lite kort. Varför? Ja, alldeles för kort. Träffade ingenting på din bana, jo lite jo. Där. Kom igen nu då. Det måste vara minst 14 sekunder till stormen kommer. Du, jag vet inte. Jag tror inte någon av de här. Nej, alltså. Du är där borta. Ja, du ser mig. Ja. Tyvärr, alltså. Se till när du är redan för skjut. Nu försöker jag undvika att se dig. Ja, okej. Okay. Jag kollar upp och sen så ställer jag mig och så skjuter jag. Ja, jag är redo. Jag kan vara lite korta återigen. Alltså, jag tror det tyvärr. För det är sån millimeter som avgör kortheten. Ja, det gör det. Det är verkligen ingenting. Alltså. Men den först... Nej, den tar min bana, men inte mig. Skit också. Ja, jag tog toppen. Alltså, första träffen på toppen. Skämtar du? Vadå? Du tog... Vadå? Du tog en av varje ruta runt mig. Alltså tre rutor träffade du. Varför gör jag så hela tiden, alltså? Det var det sjukaste. Det tog en av varje sida, om man säger så. Ja, de där banorna ser inte helt okej ut, man. Jag ser stormen i bakgrunden också, lite läskigt. Ja, det är lite jobbigt att den kommer. Ja, nej, jag tror det är lugnt. Jag tror jag klarar mig, alltså. Ja, jag klarar mig. Nej! Ja, en var på, andra var utan. Där är fyra stycken nya kompisar på väg till dig. Yes. Det är Kurt, Torsten och Eina. Jag tror de går lite kort allihopa. Nej. Jo, det där var jag med. Jag byggde ju... Alltså, jag har ju bara skjutit kort hela tiden. Tjena, ja, tjena. Precis. Hallå, mannen! Alltså, vad fan? Jag har inget betalt. De där ser riktigt farliga ut. Jag ser det igenom. Jag ser det igenom. Du ser vi stod alltså här. Alltså, kom igen, du var mitt i huvudet! Nej. Du ser det så nära. Det är så här, jag är inte bakom och allting, alltså. Du får ställa kvissappan, du kommer stå på. Kör. Det är så sjukt att du överlever, alltså. Jag vet. Okej, vi bara skjuter nu då, båda två. Okej, det är bara så. Vi får ingen rörande då, man får bara stilla, eller? Ja. Okej, det kommer stormen. Åh jävlar, ser du alla raketer i luften? Jag vet inte vem som är på väg mot mig eller inte, alltså.
Jag tror jag bara ser så mycket raket. Oh, den tog igen till mig. Du gjorde det, jag har inget skott kvar. Jag vet inte vad som hände, jag dansar med mig ut i världen och sånt. Nej, jag står bra här alltså. Ja, jag med tydligen. Jag blev träffad. Nej, jag blev träffad men jag tog en skada alltså. Nej, du fick mig! Du fick jag mig! Jag fick dig, John! Det var typ sista skottet, va? Det var sista skottet, jag hade inget skott kvar. Kolla, du har ingen bana kvar, eller? Nej, du är hela min bana borta, mannen. Alltså, det är så sjukt. Då blev det 1-1 på sista skottet alltså. Så jävla sjukt. Det där är oskönt alltså, men det är helt roligt. Det var jävligt roligt game. Men det där var så svårt, alltså det var så möjligt. Det var skitsvårt, men kul. Som sagt, man skulle vara 4 pers, då kan man ta poäng per kill, typ. Det är sant alltså, 4 pers ja. Och typ såhär varannan granatkastare, det vet jag fan. För då studsar ja, det, den här kanske blir kanske studsar någonting. Nej, det var kul. Nej, det var riktigt roligt, det är en bra GG alltså, riktigt GG. Riktigt GG.